tog jag in grekisk mytologi. Min egen Afrodite, en prinsessa utan like. Ditt hjärta för ett rike, du är en gudinna som Nike. Mm. Skickar runt i studion, då är det en kille som säger så här, fan, gillar det med Nike. Välkommen upp på scenen, Petter. Tack så mycket. Tack. Vi ska ju prata en massa om texter och skrivande och berättande. Men jag måste ju vara så här lite nyfiken ändå. Mm. Att ha varit artist de senaste 19 månaderna, hur har den tillvaron varit? Fantastisk. Jag var rätt många som tyckte att jag var extremt spretig innan covid inträffade. Nu är covid en fruktansvärd sak och det ska man inte vara glad och lycklig över. Men i mitt fall så fick jag faktiskt en liten konstpaus och jag kunde plocka upp massa saker som jag har haft liggande och velat göra, som måla till exempel, och mycket sånt som jag känt att jag kanske inte alltid haft tid med. Så, och framförallt viktigast av allt, jag hann vara med mina barn och min familj jättemycket. Okej. Okay. Mm. Vad skönt. Ja, så på så sätt, om jag ska se det positivt, så absolut. Så jag hade andra saker att falla tillbaka på. Ja. Så. Ja. Du kom ju ganska samtidigt som liksom pandemin kom. Du släppte dels en bok som handlar om koster. Och så kom ett nytt album också, Varholmsgatan, liksom förra året. Mm. Jag funderar på en sån här lite insnöad betraktelse möjligen från min sida. Men jag tänker, som artist så är du Petter. När vi hittar dig som författare, då är det Petter Alexis Askegren. Stämmer. Ja. Liksom det här att hiphoppen kräver den ett kort namn, medan bokbranschen är en liksom annan konvention. Alltså, ska jag vara helt ärlig, så tror jag att när det begav sig och jag skulle och gjorde musik och skulle bli artist, så var det konstigt nog att överhuvudtaget kalla sig vid sitt eget namn. Och när jag presenterade som rapartisten Petter, så var det folk som trodde att jag var en norsk backhoppare i lusekofta. Men sen när det där sätter sig efter ett tag, så blir alla bekväma med det. Men så tror jag att när jag skrev första, den riktiga boken, 16 rader, så kände jag att nej, men då får det vara hela namnet. Mm. Men du har inte funderat på att börja använda det som liksom rappar Petters namn? Nej, men som du själv sa nu, det är så här, vare sig man gillar mig eller inte, och du vet, säger du mitt namn då vet du inte vem jag är, då har du bott under en sten de senaste 20 åren. På lite, den tiden, lite så är det. Innan då du blev ett liksom hushålls så allmänt känd, min första bekantskap med dig, jag tror inte att det var musik i sig, jag tror att det var liksom T-banan, lyktstolpar, bankomater i Stockholm som var klistrade med klistermärken som det stod mikrofonkåt på. Just det. Och jag fattade inte vem är det här, men som språkintresserad blev jag förstås, dels roligt ord såklart. Men de här dök ju upp precis innan du fick ditt stora genombrott med Vinden har vänt 98. Men så älskar jag att använda det här ordet, och så kan man också tänka på att kåt betyder ju åtminstone förr i tiden glad. Så att, vad var det som gjorde dig så kåt på mikrofonen? Jag tror att det faktiskt rimmade rätt bra med det jag sa i refrängen. Och att just då så handlade det väl väldigt mycket om att bevisa sig och på något sätt ta sig fram. Och det fanns en företeelse på nattklubbar i Stockholm att folk stod i olika hörn och liksom drog texter för varandra, och att man ville hålla i micken så mycket som möjligt. Det var liksom det handlade om, att vara bäst på mikrofonen. Och jag tyckte det där var kul för att det var också provokativt. Så jag visste att om jag skulle säga det så skulle det också stanna och snappa upp. Precis som de här klistermärkena, när vi skulle göra dem så frågade jag en kompis till mig, vilka är de absolut hemskaste färgerna ihop? Och sen, ja, det är svart och orange. Ja, då gjorde vi det. För att det var ett sätt att göra marknadsföring på, helt enkelt. Det fanns ju då en liksom någon slags, det fanns ju en gryende hiphop-scen i Sverige, och jag vet att du har ju tidigt pratat om att även om de kanske gjorde lite andra grejer och de i sig var rätt olika, jag tänker just det och The Latin Kings, så har du ändå berättat om att
de ändå fungerade som något slags inspirationskällor. De visade åtminstone att det gick att göra hiphop i Sverige. Absolut. Och på svenska. Men vad var det som du ville uttrycka som du kände att särskilde dig från det som gjorts tidigare? En lång historia kort är väl att jag kom i kontakt med hiphop när jag var 10 år gammal och kände väl att jag så himla gärna ville vara en del av den här kulturen. Och jag var ganska dålig på alla de olika grenarna som det innebar då. Och det slutade med att rap blev på något sätt det sista. Och då var jag 16 år gammal. Och problematiken i Sverige var att man skulle göra rap på engelska. Och jag var ju jättedålig. Man skulle låta som man kom från en bakgata i New York. Jag kom från Vita Bergsparken. Och insåg att jag ville om jag gjorde det här på svenska så skulle jag komma runt det här med uttalet och så. Men då var det också väldigt, betraktades ju också som att det inte var på riktigt och att det var lite skoj att göra det på svenska och inte riktigt så här ordentligt. Och det fanns en rappare i USA som jag såg upp till och som väldigt många andra tyckte mycket om på grund av att den artisten blandade sina, ska man säga, slanguttryck ihop med ganska utvecklat ordfråg. Och saken var den att jag hade gått på gymnasiet och min mamma hade lyckats fiffla in mig på humanistisk språklinje uppe på Södra Latin. Vilket det uppdagades ganska snabbt att där hade jag ingenting att göra. Så att jag, och hon hade för övrigt presenterat mig för någonting. Det gjorde hon redan när jag gick på lågstadiet och började prata om komvux. Så förr eller senare skulle jag ju hamna på komvux. Och saken var den att när man kommer till gymnasiet så får man ju en bok som heter Natur och kultur, litteraturhistoriebok. Den hatade jag ju såklart när jag fick den, 16 år gammal. Men sen så när jag kom till komvux så fick jag ju såklart den där boken igen. För att den följer med en som en kronofogdsräkning. Och då lekte jag med tanken av att om jag skulle ta så pass, ta litterära uttryck, ta författare, ta karaktärer, historier från böcker och liksom stoppa in det i de här raptexterna ihop med min slang så skulle jag hitta en egen arena. Någonting som var väldigt mycket jag bara. Och det var ingen som hade gjort det här tidigare. Så att jag började använda mig utav, jag tror att en av de första grejerna som jag använt som exempel är att jag skrev om Goethe, den unge Werthers lidande, som för mig var liksom, ja, okej, det är en bok där handlar om en kille som springer runt i en skog i Tyskland så blir han olyckligt kär och så tar han livet av sig själv. Lite en kort historia. Typ. Ganska korrekt beskrivning. Men titeln på svenska är ju helt fantastisk. Den unge Werthers lidande. Mm. Och då skrev jag liksom, då skrev jag en text här. Och kärlek har lidit mer än den unge Werther. Det är mitt hjärta som verkar, ventilera, trycker ut. Allt så smärtan tar slut. Mm. Och då frågar en kompis till mig. Säger han så här. Shit, det är ju fett som helst. Men vem är den där Werther? Mm. Jag fattar inte, men det låter ju asbra. Mm. Samma sak jag skrev är... skulle skriva om kärlek. Också ett exempel. Min inneboende kompis Peewee från Skåne. Man kan inte rappa om kärlek. Jag bara, det är klart man kan. Och så tog jag in grekisk mytologi. Min egen Afrodite, en prinsessa utan like. Ditt hjärta för ett rike, du en gudinna som Nike. Mm. Skickar runt i studion, då är det en kille som säger så här. Fan, gillar det där med Nike. Sann historia. Jag tycker så det var inte svårt att imponera om du förstår vad jag menar. Nej, jag fattar. Men saken var den också att ju mer jag när jag upptäckte den vägen i språket så blev ju helt plötsligt språket också väldigt väldigt intressant för mig. Det var ju inte det innan. Helt plötsligt blev det ju meningsfullt. Och det är det man pratar om när man läser böcker. Alltså ge böcker till barn som inte vill läsa som någonting de är intresserade av. För då blir texten meningsfull. Mm. Det här blev ju det för mig. Mm. Idag är jag nog, får nog fråga Pekka på Runells nere på Birgalsgatan. Men jag är nog en av hans bästa kunder. Köpte böcker för 4 000 förra veckan. Det är liksom, idag ser jag det på ett helt annat sätt. Saker som jag avskydde som ung. Men det är också för att jag har gjort det till mitt verktyg, om man säger så. Jag tänkte, om man bara kollar nu. När jag kollade här i veckan innan. Om man läser igenom texterna till... Mitt sjätte sinne, ditt första album från 98, så är det ju nästan som ett så här världslitteraturens klassikers smörgåsbord nästan. Ja, plocka liksom godbitar. Det är Tolkien, det är Cervantes Don Quixote, det är Per Lagerqvist, Homeros, Odysseen och som du nämnde, så här, grekiska mytologin, C.S. Lewis och Narnia dyker upp. Och jag tänkte när...
Och det här var ju, som du också inne på, det här var ju någonting nytt i svensk hiphop. Att även om Latin Kings till exempel hade stora ambitioner med sina texter, så det var inte alls samma typ av berättande. Att komma som ganska ung, även om du väl hade hunnit bli, var det typ 24, va? 24. Ja, när du debuterade. Men ändå, hur... För du tog ju liksom hiphoppen, skulle jag säga, men ett steg högre upp på någon slags ambitionstrappa vad gäller texterna. Skulle jag inte säga, jag tror bara gjorde det på mitt sätt. För de... Men nu är det jag som säger, så det var en komplimang. Det var en komplimang. Oavsett tolkning där, men hur bemöttes det? För du blev ju också, helt plötsligt var inte det här en angelägenhet bara för, vad ska man säga, nöjesjournalister, för nöjessidorna i tidningarna. Det handlade ju lite mer om, ja, så kallad finkultur här också. Alltså jag tror att när man skrev... Ja, det blev ju så här... Vad heter det? Raka spåret in i Babel. Men jag tror att jag också på något sätt ironiserade lite med min bakgrund. För att jag växte ju upp igen, jag skulle säga, till viss del kulturfamilj. Min pappa var arkitekt och mamma, ja, gillade läsa böcker väldigt mycket. Jobbade inom sjukvården och sen så var det så viktigt för henne att jag skulle gå på den här skolan då, Södlatin, som också var väldigt kul att ironisera med, såklart, för att när man kom in där så satt de svartklädda som Henrik Berggren i Broder Daniel och citerade processen högt för varandra. Och det var ju också såklart jättekul att skoja med det. Men samtidigt så tror jag att i och med att jag kom med den här... kommersialismen och amerikanska kulturen som var så otroligt föraktad i mitt hem där jag växte upp, så blev det också ett uppror. Och samtidigt ta allt jag hade fått från de här kulturresorna som man skulle göra och arkitekturen som man har sett och så, blanda de där världarna på något vis, blev för mig, dels så blev det någonting som var eget och som blev väldigt mycket jag och ingen annan som gjorde, och det var ju liksom, handlade lite om det också, att hitta sin egen arena och stå på sin egen plats. För några år sedan så kom du med en bok som heter 16 rader. Och just 16 rader, att väldigt många hiphop-texter är ju uppbyggda kring 16 rader som rimmar. Och i den här boken, ja, det är den kanske liksom vanligaste verslängden. Så. Var det självklart när du började att liksom, det är det här jag först ska lära mig att behärska som textförfattare? Att skriva 16 rader? Mm. Ja, alltså det som är intressant är också att i början på 90-talet så var det ofta att då var verserna kanske 32 rader, kanske 56 rader. Och sen så blev det någon sorts normalisering och då landade det på 16 rader. Och idag så är det så kommersiellt, så idag så är de på 8 rader för att de vill komma till refrängen mycket snabbare. Men man kunde ha ett uttryck att så här, jag har skrivit en fet 16. Det betyder att man har skrivit en vers som man är väldigt nöjd med, som är 16 rader. Och den här boken var en bok som jag gick och funderade på väldigt länge, men som på något sätt förverkligades ihop med Dorotea Bromberg, förläggaren. För att min idé var att det här är en bok så som jag skulle vilja ha i skolan, i undervisningen. Och det var någonting som kändes lite mer aktuellt. De behöver inte alla gilla just den här musiken, men de kunde ändå på något sätt känna att det här var någonting som en frisk fläkt som kom. Och i den boken så har jag plockat ut de här texterna då som du pratar om och berättat vad inspirationen är och varför skrev jag den där texten och hur tänkte vi kring den låten. Länge sedan med Veronica Maggio är ju en grundidé från Kärlek i kolerans tid. Och berätta om processen, vilket jag märkte sen när jag träffade en massa skolelever och sånt där. Även om de inte gillade mig och min musik kanske, så var det ändå någonting annorlunda än den vanliga klassiska skolboken. Mm. Det är lite som musikens motsvarighet till jag är Zlatan Ibrahimovic, nästan kanske. Kanske. Ja, i alla fall. Jag tänkte på det här med, för 3 år sedan så kom du med ett album som heter 98-18, som är lite som en så här vandring längs minnenas allé, eller vad man ska säga. Lite, du blickar tillbaka på din karriär då som liksom 20 år som artist. Och där finns ju en låt som heter 48 rader. Just det. Och jag tänker, vad säger den
och som ju är då just 48 rader. Vad säger den kontra de här 16 raderna? Hur har du liksom förändrats som textförfattare under de här åren? Jag tror att den skivan hette 98-18. Det var så att jag släppte 3 skivor i året. Och det var för att jag firade 20 år som artist. Så jag tänkte, nu tar vi från fotknölarna. Nu ska vi göra det här superbra. Då gjorde vi 3 skivor. 98-18 var mellanskivan. Men det är också, om man tittar på titeln, så är det 98, debuterade 1998 och nu var vi 18, vi firar 20 år. Så det är ju en skiva som flirtar med den gamla världen. Mm. Därutav 48 rader. Mm. Nu gör jag som jag vill, jag gör det som det var förr, jag gör 48 rader. Och då är det kul att bara lite som en abstrakt målare bara få köra hejvilt med en pensel, helt enkelt. Mm. När du rent konkret sätter dig och skriver, liksom, är du en sån här som kan sätta dig framför datorn eller med en penna i handen och tänka, nu ska jag lägga en fet 16 eller en fet 48? Eller hur kommer inspirationen? Alltså, processen har varit så otroligt varierande över åren. En gång i tiden så satt jag hemma med en kassettbandspelare och då skrev jag kanske lite sådär att jag skrev från början till slut. Idag lever jag ett annat liv. Jag har barn och familj. Jag hinner inte skriva. Jag hinner kanske inte sitta 5 timmar och skriva, utan jag skriver lite här och var. Och sen läser jag ganska mycket. Och varje gång jag läser så har jag alltid ett anteckningsblock bredvid mig eller en telefon där jag antecknar. Och jag skriver ner ord varenda dag. Jag tror senast igår så antecknade jag. Jag har noterat att, vad heter han, kulturjournalisten på Dagens Nyheter, Björn Wiman. Mm. Han kommer ibland med en del ord som är väldigt intressanta och så skriver jag ner dem, för att det där har jag inte hört förut, det här vill jag använda, och så snor jag helt enkelt och skriver ner det och skriver in små fragment och sen bygger jag ihop det här som små rader. Om man säger att 2 rader är engelskt uttryckt en bar, då skriver man bars, så man sitter där och så skriver man ner de här olika raderna och jag försöker hela tiden hitta nya ord. Vi hade pratat ute innan vi kom in och en sak som man skulle vara intresserad av att veta, det är hur många olika ord man har på en skiva. Hur mycket varierar du ditt språk? Och det är svårt att skriva på svenska. Det är svårt att rimma på svenska. Jag är långt ifrån den bästa på att göra det idag. Och jag tycker det är fantastiskt att se hur de har utvecklat språket. Alla nya rappare som har kommit har ju verkligen, jag trodde inte 98-2000 att man kunde ta språket så långt som de har gjort. Men jag är väldigt mycket i min värld och jag försöker fortfarande inspireras jättemycket av litteratur. Det är inte alla som förstår vad jag pratar om, men det gör inte mig så mycket, för jag vet vad jag pratar om. Jag måste skriva utifrån vad jag själv känner och tycker. Jag kan inte skriva för er, utan jag skriver för mig själv. Och sen om ni gillar det, ja, då är det en bonus. Så när du slantar upp 4000 på Renels, då är du också lite på jakt efter råmaterial till texter? Ja, och sen så snubblar jag ju på en poet som jag varit helt besatt av, som heter Gunnar Eklöf, som varit liksom blev min hjälte. Och som jag vet inte varför, jag tycker bara att han är på en egen nivå. Så du kommer rappa om bokstävlar snart? Eller? Ja, okay. Jag har nog köpt alla verk som går att hitta i alla fall, i olika former. Jag tänkte på, för övrigt, jag måste ju passa på att fråga, när du sa, ja, men hur många olika ord du använder på ett album. Sätter du dig och liksom, räknar du det? Nej, det gör jag absolut inte. Jag har nyfikenhet av att veta. Det finns en nyfikenhet att veta hur mycket man egentligen varierar sitt språk. Jag vill gärna utveckla det mycket mer och försöka lära mig nya ord och använda dem så mycket som möjligt. För jag tänker ju då att när du säger att, ja, men om Björn Wiman skriver en krönika och så hittar du ett roligt ord där och tänker att, ja, men det här sparar jag, det här kanske kan funka i en text någon gång. Men finns det samtidigt då när du säger, ja, men om du tycker att i någon mån, nu återberättar jag vad jag tycker att du sa, ja, men att språkbruket kanske ibland är lite begränsat eller vad man ska säga. Alltså, finns det ord som du tycker att du överanvänder, som du känner att, ja, gud, vad kan det vara för det är mer fraser. Så många har jag sagt ganska många gånger. Och det här är också intressant, för att jag jobbar med en nära vän till mig som jag brukar kalla för filtret. Det är Patrik Elofsson som är DJ Sleepy helt enkelt. Och
en väldigt intelligent man. Han är också ganska filterfri när han recenserar mig. Så att ibland när jag spelar in låtar skickar jag ju direkt dem till honom. Och då kan jag få tillbaka som att nej, det här har du pratat om förut. Nej, de här orden har du använt. Det här. Nej, det här är tråkigt. Det är liksom, nu återupprepar du själv. Nej, nu låter du som en bitter, sur jävla gubbe. Det är jättebra att ha en sån person. Och jag är väldigt prestigelös när jag skriver. Skulle jag sitta i en studio nu med dig så skulle jag fråga dig, vad tyckte du om det här? Vad tycker du om, ska jag använda det här ordet? Är du snyggare med det här ordet? Jag vill gärna ha en diskussion. Jag tycker det är intressant. Det handlar inte så mycket om att så här, jag har skrivit och nu ingen får säga till mig hur jag ska göra för jag är bäst på det här och jag vet hur man ska göra. Utan jag tycker det är mycket intressantare att få input från folk runt omkring också. Mm. För att återvända till det där ordet jag är så barnsligt förtjust i. Hur har din mikrofonkåthet förändrats genom åren? Nej, men den finns där, absolut. Men det är ju det är kanske ur en mogen mans perspektiv skulle jag vilja säga. En mogen mans mikrofonkåthet. Men jag har ju den här kreativa lusten och passionen. Och jag tror någonstans att jag har sagt att skulle jag inte ha den så har jag lovat mig själv, även er, att slänga in handduken. För att den dagen som jag bara gör det här slentrianmässigt så tror jag att publiken kommer märka det och det kommer synas. Så att jag måste skriva utifrån min egen passion och vad jag känner för och vara ärlig mot mig själv med det faktiskt. Mm. Du har ju dyslexi. Absolut. Hur påverkade det dig i början? Liksom, innebar det ett extra steg när du skulle börja skriva texter? Ställa dig framför mikrofonen. Ja, men med text så är det inte lika farligt. För där sitter man och liksom, man sitter och slår in en sorts rytm. Och ofta idag när jag skriver så sätter jag på musik. Och sen sitter jag och tänker på text. Och lite som att ibland så kommer bara en mening fram. Och därför tror jag att på något sätt så dyslexin tar inte riktigt uttryck där. Däremot så gör den ju det när jag mejlar folk. Och det är ganska många mina mejlkorgar som vet om att jag tappar massa ord och ibland så blir det lite osammanhängande eller felstavat. Men jag har också blivit så pass självsäker på att skriva och det jag gör idag så att jag på något sätt struntar i det. Så jag bara kör. Och sen så förstår ni att jag försöker skriva engagemang fast det inte blir rätt. Det är det alltså ordet som jag svårast med. Ja, dyker det upp i dina texter för övrigt då? Som liksom tar tjuren vid hornen? Ja, men jag tycker att det är väldigt fascinerande att man på något sätt sysslar med det som man inte tyckte var så kul när man växte upp eller gjorde på något sätt uppror mot. Det tycker jag är intressant. Jag trodde aldrig jag skulle hålla på med ord eller text eller böcker. Jag trodde ju kanske att jag skulle måla eller rita och jag pratade med någon här som vars dotter hade gått på Nyckeviksskolan och så jag sökte Nyckeviksskolan men jag kom inte in. Det var i och för sig dåliga arbetsprover, det har jag sett dem idag. Men det var nog det jag hade tänkt mig att jag skulle göra. Sen kom en artistkarriär emellan. Då. Mm. Som en liten parentes då. Ja. Ja. Du har ju som sagt, du har ju inspirerat många, öppnat dörren för många och här blir jag kanske lite avundsjuk, men din karriär har ju också liksom verkligen gjort avtryck i språket skulle jag säga. Jag har ju tjatat om mikrofonkåt här rätt några gånger som ett så här ord som jag tror jättemånga känner till och automatiskt förknippar med dig och din karriär. Men du har ju också försvenskat rätt mycket liksom amerikansk hiphop-jargong, hålla fortet, vad som går runt kommer tillbaks och sådär talesätt som liksom snackande snacket om du inte kan gå gången. På dina skivor eller på någon av dem åtminstone så heter det inte outro, det heter utro. Mm. Ja, men sådär. Så att du har ju verkligen plockat fram ett, ja, men verkligen bidragit till att skapa ett svenskt hiphopspråk men också liksom banka in dig själv i vad man ska säga den svenska språk. Samhället av vad vi ska kalla det för. Jag tänker också att det är jättemånga, man kan inte längre liksom säga så klart utan att säga så klart ungefär. Okay. Fast du gör ju det där ungefär 100 000 gånger bättre än vad jag gör. Men det är ju jättefå förunnat tänker jag att ha gjort den här typen av avtryck. Som sagt, det var det jag menade med att jag kanske är lite avundsjuk. Men den här
att du stöter på personer förstås hela tiden som förknippar dig med olika ord, uttryck, sådär. Hur känns det? Att ha liksom skrivit in sig i människors medvetande? Alltså, ja, det för det första tror jag också varför jag använder mig så mycket av det litterära och det amerikanska rapspråket var för att jag behövde göra det för att få mera färger på paletten. För att vi kände oss otroligt limiterade när vi skulle skriva på svenska. Och då kände jag att varför kan jag inte bara få blanda alla de här världarna? Och idag när artister släpper musik så känns det nästan som att hälften är på engelska egentligen. Och sen att... Sen tror jag att det fanns en målbild. Man tyckte att det var kul när man hade gjort en låt som blev så stark att folk skrek det efter den. Och sen efter några år kom man på att nu måste jag hitta på något nytt som skriker något annat efter mig. Lite som när jag 2006 egentligen på botten av min karriär gjorde en låt som heter Det går bra nu. Vilket blev ramaskri på något vis för att så får man inte säga i Sverige. Det är inte, vi kan jättegärna lyssna på amerikanska artister som säger så, men vi får absolut inte höra det liksom från en medelklass svenne, privilegad liksom, som kommer ut och säger en sån sak i Sverige. Absolut inte. Men det blev ju ett sånt nytt uttryck som jag tyckte var kul. Men det är också provokativt, precis som mikrofonkort, att hitta de här små sakerna man kan säga. Vi var ju inne lite på hur hiphop-scenen i Sverige har förändrats under den tiden som du har varit aktiv som artist. Hur tycker du, och så nämnde du lite om att det är ganska mycket engelska hos rätt många svenska rappare idag. Men hur tycker du att texterna har förändrats i allmänhet om man pratar om det så där grovt? Nu är det nog mer överhängande slang. Men jag tror också att hiphop har inte bara... utvecklas åt ett håll, utan det är lite som ett träd som växer upp och så blir det en massa olika grenar, och det var väl lite det jag själv var inne på att åstadkomma när jag debuterade, att det skulle bli en stor genre med många olika stilar, och det tycker jag väl på något sätt så där med facit i hand att vi ändå har där vi har hamnat idag, och det är framförallt en genre som folk respekterar och pratar väldigt mycket om också. Om vi skulle hoppa fram i tiden, som sagt, för 3 år sedan så blickar du tillbaka lite på din karriär med 98-18. Om vi leker med tanken att vi sitter här om ytterligare 20 år. Du har gjort 98-38. Vad tror du, vad kommer den tillbakablicken att innehålla? Jag tror att jag kommer gå in... Jag har experimenterat väldigt mycket med, eftersom jag målat så mycket så har jag experimenterat väldigt mycket med text i blandad text och måleri ihop på något vis. Att göra det mycket mer, och det tycker jag har blivit någonting som ger mig väldigt mycket kreativt utlopp. Musik kommer jag fortsätta med. Jag var senast idag i studio och jobbade. Så jag vet inte, det är svårt att säga. Jag har inte samma produktionstakt kanske som jag hade när jag var yngre. Men samtidigt så skulle jag vilja... Det skulle vara intressant att se hur gammal jag får bli i den här genren. Men det vet man inte. Vi är fortfarande en ganska ung genre. De frågar ju... Jag var för 2004 fick jag fråga om när jag skulle lägga av. Det finns ju ingen som frågar Ulf Lundell när han ska sluta. Men man kanske borde. Nej, men jag håller på att säga, det finns ju inga prejudikat. Det finns väl idag liksom ingen, det finns väl ingen, knappt någon rappare som är 67. Om vi nu det finns några i USA som jag ser upp till och som jag tycker är intressanta. Och jag tycker det är intressant att se hur personer växer upp och att man blir mognar. Jag lyssnade faktiskt på min... Du refererade ju till min första skiva här. Jag lyssnade faktiskt igenom den igår för första gången på, jag vet inte, säkert 7-8 år. Och det gör jag lite med glimten i ögat. Alltså jag tycker att den är fantastisk, men jag känner så här, oj, det här var en ung kille. Det var ju och jag älskar den. Jag tycker den är fantastisk på så många sätt. För jag kan förstå varför jag skrev saker så som jag gjorde och vad jag ville säga och... Själva energin och attityden och varför man gjorde det på det sättet som man gjorde. Det har varit otroligt trevligt att ha dig här. Jag önskar att vi hade haft tid att prata längre. Om ni vill följa Petter
Och det på sig, så kan man ju nu faktiskt förhoppningsvis då följa dig på turné i november. Börjar i Eskilstuna och sen en massa ställen runt om i landet. Så att vi nu händer det. Det är den här turnén som har flyttats runt. Ja, som jag var inne på. Det är vi i samma bransch vad gäller att flytta runt. Ja. Petter Alexis Askegren, tusen tack för att du kom hit. Tack så mycket. Tack.